Hej och välkomna hörni och välkomna till en hel video. Oj, vad var det där för video? Men hej och välkomna till en hel video där jag där med ska köra med här Roblox Adopt Me. Det kom en Adopt Me video igår. Men ja, mitt nya YouTube-konto är här. Men vi sätter igång. Men i alla fall, hej och välkomna till en hel ny video här på min kanal. Och om ni undrar varför jag är så glad nu, för att det har hänt en jätterolig grej, men vi har ready to adopt a fluffy puppy or cuddle kitten. Vi trycker yes och sen navigate. Så vi sätter helt enkelt igång. Okej, nu har vi blått, så jag gillar inte blått så mycket hörni, men det gör inget så länge. Min favoritfärg är grön, men det gör inget. Oh, paycheck, eller cash out. Så vi kan gå in i den här lilla typ tunneln eller portalen. Så ja. Så, oh! Så kommer vi ut hit. Och här så, hur uttalar du det där? Men här så finns den nya uppdateringen som ni såg igår. Men jag tänkte att vi skulle försöka igen och få en golden rat. Och den här gången så har jag råd med en panda också, men vi kan köpa den här ratboxen. Så, are you sure you want to buy it? Yes! Så, nu köper vi den här ratboxen. Vi fick en vanlig råtta. Kolla vad söt hon är! Det är jättesöt alltså. Så råttan är alltså det enda djuret vi har, men vi kan köpa den här pandan också som verkar vara jättegullig. Och här är en jättegullig panda. Se nu vad söt den är. Den är jättesöt. Alltså den var jättesöt. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra med den här pandan. Men vi kan ju gå dit pilen visar. Vi tar upp den här pandan och så döper den till. Vi döper den till... vad ska vi döpa den till? Ska vi döpa den till... nu vet jag! Kan ni se vad det är? Kan ni se vad det är? Det tror jag inte, för det är ganska... Det är väldigt roligt namn, men den ska heta... Okej, gissa en gång till då. Okej, den ska heta Nice Hair. Kan ni se det? Jag tror inte det, men... Den ska heta Nice här, så vi kan gå med lilla Nice här. Men vi kan gå med lilla Nice här till den här nursery där den här pilen verkar peka. Men glöm inte att följa mitt YouTube-konto som heter Dummy Spelar. Men glöm inte att följa mig på Instagram också som heter Dummy och Puff Puff. Why hello there human. You look like the type of chap would help a friend out. Mine looking after this egg. Så jag vi letar inte riktigt efter det där ägget dock. Men take good care of it and it will hatch into an outstanding pet. Så vi tar det här ägget alltså. Och om vi hatchar det, alltså gör så mycket som den vill. Då så kommer det bli typ... Ett strålande och härligt djur, hörni. Så det verkar ju vara något roligt. Vi kan ju typ gå upp för den här bron. Nej, det behöver vi inte göra, för kommer det här ägget vilja göra något? Åh, det är hungrigt! Då måste vi ju... Okej, vi har bara en macka. Your egg is hungry, bla bla bla. Men jag matar in så... Starter egg is full plus 6 bucks, okej. Okay. Så vi kan alltså $6 för det där. Eller alltså 6 typ kronor på något sätt då. Det beror på hur man väljer att räkna det. Men ja, här borta ser det ut att vara en mataffär. Och ja, så vi kan ju gå... Oj, nu skickar jag mig. Alltså det är så störande när mina homsar skickar. Jag tror jag får börja logga ut från mitt snabbt. Chattkonto och allt sånt när jag spelar in så jag inte får några notiser så jag loggar in på dem igen senare. Buy water for en krona. Så, okej, okej,
Okej. Vi köper vatten för tills vi har 20 kronor kvar. Men nu skickar de mer här. Hej, Nile eller Nile. Jag tror man uttalar Nile. Hej. Hej, Nile. Och ja, det Nile är verkligen... Alltså, du är jättebra. Och Ando, du är också jättebra. Så ja, jag länkar era kanaler i beskrivningen. Och i slutet av videon. Vi kan ju döpa oss till Dummy här. Eller jag kan döpa mig då. Hashtag du spelar upp någonting på det kontot. Tags. Det är bara tags. Nu är det också bara tags. Tags. Hashtags. Kom. OK. Oj, jag trodde han skulle skriva kom. Att han skulle gå någonstans. Kom, men kom här. Du. Hashtags. Rågetecken. Hashtags. Spea. Vadå spea? Vadå spea? Spea. Spel. Jag har spela. Spela. På det. Någonting. Men jag tror jag menar när jag kommer filma på det här kontot och jag kommer, eller spela på det här, om jag kommer göra det här. Jag kommer ibland kanske spela på det, men det kommer inte vara mitt riktiga konto. Men jag kommer bara spela på det när jag filmar in och så. Så ni vet. Aha. Okej. Okay. Men jag länkar Nile och Keiths kanal. Och Andos kanal i beskrivningen. Så gå och prenumerera på dem. Och hjälp Nile att nå 40 prenumeranter. Och hjälp Ando att nå 140 prenumeranter. Och jag vill också ha 40 prenumeranter. Men jag tycker att vår kanal växer snabbt. Och nu är jag här vid sängarna. Så kommer vårt ägg förmodligen att klickas. Och det har nästan så är klart. 3, 2, 1, 0 klickste. Oh, vad blev det? Och det blev en katt. Alltså, den var ändå rätt så gullig. Kolla vad gullig. Men jag är inget stort fan av katter då. Så jag tror vi ska ge den här till Nile. För jag gillar inte katter så jättemycket då. Jag tycker de är lite läskiga, ärligt talat. Så vi får teleportera dit. Och så måste vi bara se till att han får den här kaninen. För jag vill gärna inte ha en kanin där. Vi har en lilla nice här. Och vår lilla råtta. Ja. Jag vet inte riktigt. Oj, jag var 20%. Tack, Nile. Du behövde verkligen inte ge mig en råtta då. Och hörni, ni behöver absolut inte ge mig saker i spel. Han är uppskattare. Så tack så mycket för råtta, Nile. Jag vet dock vad det heter på riktigt, men jag vill inte säga det högt. Så, vi kan ta vår lilla råtta här som vi fick av honom. Och du behöver gå till poolpartyt. Då kan vi nog gå till poolpartyt. Där kommer jag dock ta lite tid att gå dit, för poolpartiet ligger en bit härifrån. Det ligger där borta någonstans bakom ut den där affären. Men så länge kan vi köra igång med dagens Roblox-selfie. Dagens Roblox-selfie med Nile och Keith faktiskt, och grattis! Du blev alltså dagens Roblox-selfie. Men nu är vi här vid poolpartyt. Och vi kan hoppa på de här bollarna. Och kanske... Oh my god! Alltså jag är lite rädd för vatten faktiskt. Jag är lite rädd för fiskar också, helt ärligt. Och Nile också där. Det är ju nice. Men det fanns en blå stor vattenskana där borta som jag tänkte att jag kunde åka. Du är törstig. Du ska få dricka när vi kommer upp på berget. Och hoppa, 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 hoppa.
Och så kan vi hoppa över där. Nu ska du få något att dricka. Vänta. Om ni undrar vad det där var, så var det bara att min pappa kom in och ville säga en sak. Men nu kan vi åka för den här blå så ruskanen och den är snabbt. Jag åkte den här förut, men nu, den har aldrig åkt så här fort. Oh my god, alltså. Den åker ju jättesnabbt, alltså. Oj, någon hade en hund som heter Folke. Jag måste tyvärr släppa dig, lilla råttan, så vi kan komma upp här. Så, och nu ska vi nog använda våran panda. Vad tryckte jag på pengarna för? Men vi kan gå med Nice här. Jag kommer kalla det Nice här. Ja, Nice. Här, ja. Men jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Men jag antar att det finns väl någonting. Någon har en golden rat. Vi måste trada den och försöka få den. Om det går. Okej, jag ger alla mina djur för den. Okej, hon har tagit fram den. Eller han då. Jag tror det är en hon. Men okej. Accept. Accept. The trade was successful. Vi fick en golden rat, honey. Vad ska den heta då? Osten. Osten får den heta. Så, nu har vi kommit hem här med lilla osten och vi har döpt den. Men nu börjar det bli natt här, så osten, du kanske börjar bli trött eller något. Vill du sova? Eller något kanske. Jag vet inte riktigt. I need some sleep. Okej, då ska du få gå och lägga dig. Och jag är också ganska trött. Så, men innan jag går och sover, så jag vill bara säga tack så mycket för att jag kollade på den här videon. Like och kommentera eller prenumerera, så ses vi nästa gång.